Ja, här minns jag nog även nu idag. Det var just han det åkring, den bakom där det var fullt av tegrik. Och jag var så liten så jag måste ta i mig ratten tills jag ska trycka ner kopplingen. Och till jag kört på åkring så började jag gå snett över diken. Åren var mitten av 70-talet. Så det började väl nog när man var 10 till var med. Och göra alla möjliga sysslor. Mer och mer hela tiden förstås. Hemmanet tog jag över 1986. Och då började jag riktigt allvarligt med perronen. Och ut jag kast lite hela tiden. Till dagens hektarer. Och är nöjd med hundmängden som är för tillfället. Man är sin egen herre. Man gör arbetet och ska göra så kan man ta ledigt. Då man tar ledigt. Man kan lite styra ställ för dem. Det är en fördel.